Tja och välkommen till Albys kök. Idag har jag tänkt laga pasta Apollo till middag. Pasta Apollo ska det bli. Då ska jag då fräsa på lite kycklingkött och kycklingfilé som jag då strimlat hemmagjord pasta, och jag har lite annat som ska vara i såsen. Jag börjar med att sätta på plattan här till pastan. Och lika så stekpannan. Ja, men jag tänkte hälsa alla nya och gamla tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag, och idag har jag tänkt laga pasta Apollo till middag. Det är då hemmagjord pasta, strimlad kyckling med lite curry. Ja, ni ska få se hur jag gör. Men glöm inte att prenumerera på min kanal. Det finns en liten ikon i rena hörnet som man kan klicka på. Klicka på den, tar även klockan sidan, så får ni se om nya klipp. Gilla gärna, kommentera gärna. Nu ska jag laga mat. Pastavattnet är på här, plattan på spisen är på här för att då fräsa på kycklingköttet då. Lite olja, oliv och en klick smör ska vi ha. I med det strimlade kycklingköttet i matfettet. Nu ska det här få fräsa på tills det har fått lite trevlig yta. Lite peppar. Och likaså salt på den. Kycklingen har nu fräst runt ett par minuter. Tomatpuré och curry. Vitlöksklyftor, två stycken ska pressas i. Kycklingfond. Nej, förresten, det var grönsaksfond. Och lite vatten. Ska det här få stå och sjuda en liten stund innan jag adderar då resterande som ska i bland köttet här. Vänta på att pastavattnet ska bli klart. Sänker plattan för kycklingen. Och slutligen ska jag hälla i då grädde. Ska det här stå och puttra minst 5-10 minuter så att det då blir krämigt och så. Pastavattnet kokar och ska det in salt. Kom ihåg att det ska i rejält med salt. Det ska smaka som en kall sup i havet. Hemmagjord pasta. Och pastan ska då koka i cirka runda slänga 3 minuter, inte mycket mer.
Men då är det dags att börja smaka av såsen. Lite salt. Lite peppar. Och så vill jag ha i lite riven parmesan. Och slutligen ska vi ha i en burk majs. Så, då var pastan klar. Och vänd i pastan där. Och så ska vi få upp krämigheten här i pastan. Ett par skedar i, eller ett par skopor. Vad ska man säga? Men någonting sådant. Gör då middagen klar, då var det dags att lägga upp. Låt mig presentera pasta al pollo. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerat att laga en alternativ pastarätt till middag. Gilla gärna, kommentera gärna, så får ni ha det. Tja!